pratat en hel del om det här med egna intressen. En annan sak som jag ofta står med blogger över, det är Västsahara. Det finns mycket att säga om det. Vi känner till det här. Världens sista koloni. Det är Marocko som helt enkelt har tagit ett område som heter Västsahara. Och kallar det sitt eget. Stora delar av Västsaharierna bor i Algeriet, i stora flyktingläger. Några av er har säkert varit där. EU gör ingenting åt detta, tvärtom skulle man kunna säga. För EU har istället ett fiskeavtal med Marocko som inkluderar västsaharisk fiskevatten. Det vill säga vi betalar för att EU-båtar ska ta upp västsahariernas fisk. Och de pengarna vi ger till Marocko går till att Marocko ska kunna bygga, Marockos fiskare ska kunna utvecklas. Alltså det går inte till västsaharierna. Och detta trots med att folkrätten faktiskt har krav på sådana här avtal. Man skulle ju kunna säga rätt och slätt att man inte får ha avtal med ockuperande stater. Men riktigt så enkelt är det inte, utan det finns möjlighet med folkrätten att ha detta. Men det bygger i så fall på att det ockuperade folket samtycker till avtalet, tycker att det är ett bra avtal och att det kommer det ockuperade folket till del. Det här fiskeavtalet som EU har, det gör inget av detta. Man har aldrig efterfrågat det ockuperade folkets vilja överhuvudtaget. Det är inte ens liksom diskuterat. Och man har inga som helst bevis på att detta skulle gynna västsaharierna. Från början, det har hållit på i flera års tid, för det här avtalet som finns nu, det trädde kraft 2007 men förhandlades 2005-2006. Och då och fram till nu egentligen så har EU-kommissionen hela tiden sagt att det här och rådet också där medlemsländerna sitter, det här har ingenting med EU att göra. Det är Marockos skyldighet att se till att de här kraven efterlevs. Det är Marockos skyldighet att se till att de ockuperade folkets intressen tillgodoses och att det är en enhet med deras vilja. Så EU skulle inte ha någonting med detta att göra, vilket ju är fruktansvärt påstående, som att vi inte skulle vara ansvariga för våra egna handlingar. Det är vi som har ett avtal med en ockuperande stat och det är självklart vår uppgift att se till att folkrätten följs. Och det tycker också den som har i det här stycket faktiskt nästan skrivit folkrätten, Hans Corell, som under sin tid i FN utkristalliserade de här principerna. Han tycker det är självklart att det är EUs ansvar, det kan man inte liksom lägga på syndaren själv. EU har faktiskt börjat då erkänna detta efter att bland annat Europaparlamentets rättstjänst har kommit fram till exakt ungefär det jag sa nyss. Förutom att de inte har efterfrågat västsahariernas vilja överhuvudtaget, bara om det kommer västsaharierna till del, och de kom fram till att det kommer inte västsaharierna till del, det här avtalet. Och då har ändå EU-kommissionen börjat liksom efterfråga från Marocko information om hur det här kommer västsaharierna till del. Det har Marocko vägrat att ge under väldigt lång tid. De beter sig väldigt odemokratiskt helt enkelt. De svarar knappt på frågor. Och ändå så vill EU-kommissionen förlänga avtalet. I första steget är protokollet som hör till avtalet, och sen vill man omförhandla själva avtalet. Och den här frågan är just nu på tapeten i Europaparlamentet. Den har avgjorts i EUs ministerråd. Det var fler länder nu som röstade nej. När det var uppe förra gången då, 2005-2006, så tror jag faktiskt att Sverige var ensam om att rösta nej. Det var några länder som var med sin röst också. Men jag tror faktiskt att socialdemokratiska regeringen var ensam om att rösta nej till slut. Det kan vara fler, det kan vara något mer. Men nu är det fler länder som står på vår sida, och det ser också mycket bättre ut i parlamentet. Så det finns faktiskt en chans att vi skulle kunna säga nej. Men det är en liten chans, men den finns faktiskt. För parlamentet har också medbeslutande i de här frågorna. Vi kommer ihåg innan att vi har överstatlighet inom Europaparlamentet eller inom EU. Så att om parlamentet skulle säga nej, då får faktiskt inte EU ha ett fiskeavtal med det här med Marocko. Eller protokoll som handlar om den här lösningen, men det är praktiken samma sak. Så det håller vi på med hela tiden. Jag önskar jag kunde säga att den socialdemokratiska gruppen i parlamentet självklart stod för att vi inte ska ha det här avtalet. Så är det tyvärr inte alls. Utan en stor del av socialistgruppen i parlamentet består av spanska spanjorer. Spanska spanjorer. Socialdemokratiska, eller vad säger man? Spanska socialdemokrater. Och de tycker inte att
vi ska stoppa det här avtalet, tyvärr. Men vi gör vårt bästa, självklart, och vi jobbar jättehårt med den här frågan.